Yes, vi handlas svagt ovanför nollstrecket här. Så det är lite mer positivt än det vi såg här innan veckan. Och som jag nämnde här tidigare lite grann, att vi har ju rekylerat tillbaka här under veckan. Nästa vecka är historiskt sett en stark vecka inför nyårsskiftet där. Så att den här rekylen vi fick här ser jag som både logiskt och hälsosam efter de snabba uppgångarna vi hade efter Trump-vinsten. Marknaden har samlat lite kraft här inför nya uppgångar. Så att i grund och botten så är jag väl optimistisk inför januari här och början på 2017 då.